Välkommen till en helt ny video på vår kanal. Idag ska jag och Guri Hej bli vaktade av våran elaka farmor. Som tur är så har hon somnat, så vi ska se om vi kan rymma från hennes hus och komma tillbaka hem igen till våra älskade föräldrar. Nu kör vi! Okej. Okay. Hej Guri Hej! Okej, okay. Jag tror att farmor har somnat. Så vi börjar försöka ta oss ut härifrån. Det här är första gången både jag och Guri Hej kör den här obbyn eller pusslet eller vad det nu är för någonting. Så vi vet inte riktigt vad man ska göra. Men vi letar runt lite. Hör du mig, Guri Hej? Kan du säga hej? Hello. Hello, Guri Hej. Jag har kört det här. Har du kört den här förut? Ta kakorna! Vad är det som händer nu då? Akta dig! Ta Nichols! Gud, nu väckte vi henne. Rätt datorn. Jag vet inte vart jag ska nu. Akta dig, Guri Hej! Okej, bra. Här är nyckeln till vinden. Ätting, det betyder vind. Ohoho! Nära ögat. Jag ska öppna. Jag kommer upp till dig. Jag är också på väg upp till vinden. Här verkar hon ha någon sorts... Okej, hon har en hiss som tar sig upp här. Okej, jag kommer efter dig. Alltså, oh! Gud vad hon kommer långt. Alltså, jag vet inte vad som har hänt. Vadå då? Alltså, jag har... Ah! Okej, jag dog. Jag ramlade ner i spikarna där. Så jag dog. Du är ju död. Jag försöker igen. Jag trodde man kunde gå på den där plankan. Jag bläger, sen det blir en dröp. Okej, vi klättrar upp här. Och det är en riddare här uppe på vinden också. Tydligen. Och någon grön far... Nej, men det är ju du. Ja. Har du blivit grön? Jag är grön. Vad är det här då? Här är någon sorts fönster. Är du med? Oop. Ja. Alltså hon har ju inte så säkert hus. Undrar om det här är för att hon har mycket råttor och hon har så här mycket fällor. Eller varför tror hon har alla de här fällorna? Det är om det är rävfällor då. Ja, kanske det. Men det går bra för oss. Jag tror att vi kommer kunna komma undan, farmor. Okej, vad blir det nu? Nu kommer hon jaga. Är vi ute nu? Är vi ute nu? Jag ser den inte. Åh! Vart ska vi? Okej, ner i graven. Ja, det var ju väldigt trevligt. Men alltså, vad är det här för konstigt? Vad hände? Hon följer med en till graven. Ja, hon är efter mig i graven också. Ja. Vart är du någonstans? Jag är efter dig nu. Nej, hon hoppar inte efter i alla fall. Det är ju skönt. Men hon följer inte efter mig för jag dog. Och då dog hon. Eller då försvann hon. Okej. Okay. Jag tror att jag har blivit någon. Hänger du med? Ja, det kanske är därför. Okej, okay, på väg upp för hissen. Är du också på väg upp för hissen, Guri Hej? Nej. Vart är du då? Jag väntar tills hissen kommer ner igen. Jaha, okej. Okay, du måste vänta. Jag väntar på dig här i trappen då. Hej. Vi kan gå tillsammans. Vi väntar på Guri Hej. Guri Hej är min trygghet. Här kommer han på en osynlig hiss. Välkommen Guri Hej upp för trappen. Nu kör vi vidare. Alltså jag har osynliga hissar. Du är en riktig cool. Du är en riktig hacker. Ja. Oj. Gick det bra? Bröt du benet? Jag behöver inte gå på trappan. Jag kan stå på staket också. Ja, kom nu. Men det kanske inte var. Åh gud, jag trodde det här var en trappa bara. Är du på väg upp, Guri Hej? Tjena. Ja. Hör du, kolla, kolla i det här rummet. Jag är faktiskt en sköldpadda. Okej. Okay. Jag trodde det här bara var en trappa, så jag var nära att springa rakt. Okej, jag var beredd på, nu kommer det bli läskigt. Okej. Oj, nu blev det mörkt.
Vad är det här? Har farmor zombies här? Det här kanske är hennes gamla barnbarn som inte lyckades rymma som kommer och jagar oss nu. Ja. Jag klarade mig såklart för jag gick och... Okej. Kommer. Kommer vi nog bli jagade eller? Vad ska vi nu då? Också, vad ska man göra nu? Jag vill... Nej, nu kommer hon! Det här stuprör då, kan man klättra på det? Nej, det kan man inte. Ah, jag blev tagen. Nu kommer hon väl följa efter. Men va? Jag blev tagen en gång till. Okej, okay, den här gången kommer jag... Ah, hon är arg på oss för att vi tog hennes kakor, det är därför. Hon är en sån här sträng farmor som inte vill bjuda på kakor. Hon vill ha alla kakor för sig själv. Okej, bra. Vi är ner i källaren. Där. Hej, Guri, hej. Vad är det för lagg? Hon följer ju efter, alltså. Är hon efter dig? Ja. Alltså på själva obbyn. Och nu är jag koncentrerad, kan jag säga. Är du? Varför? För att jag skulle klara om där hoppen. Oj, hon är... Granny är i taggen. Och nu är det rally på gång här. Kommer du, Guri? Jag är på gång. Jag väntar på dig här så vi kan köra rally tillsammans. Tjena, Guri! Hej! Nu kör vi rally. Let's go! Och den här var ju kul ju. Ja, det. Den här var riktigt kul ju. Det här är ju hon, för hon kan ju inte gå. Okej, okay. Jag ramlade ner. Nu är det dags för försök nummer 2. Let's go. De här var ju jätteroliga att köra ju. Åh! Jag ramlade nästan ner igen. Klar, åh nej! Alltså jag var noob på det här. Jag ramlade ner 2 gånger. Har du klarat det eller, Gurihej? Ja. Jag ramlade ner 2 gånger. Nu ska jag verkligen koncentrera mig. Jag kanske fjantade mig lite förut. Det där var nära att dö en 3rd gång. Det här är roligt men svårt skulle jag säga. Åh, vad? Den tar ju aldrig slut! Alltså, Gurihej, hur kunde du klara det här på första försöket? Jag är en sköldpadda. Alltså det här är faktiskt sjukt att du klarar. Eller i och för sig, det kanske är för att... Körde du full fart hela tiden? Jag tror det, kanske. Alltså du är pro på det här. Jag åker på den här nu. Hej, hey. Sanguri, hej. Men alltså jag körde tillbaka till... Wohoho! Nej! Alltså... Okej, nu är det 4th gången. Nu, ni som tittar på den här videon kommer säkert tröttna på mig. För jag kommer väl sitta och hålla på så här i 10 minuter för att klara den här. Okej. Om ni också spelar det här spelet, så kommentera hur många försök ni behövde för att klara den här banan. För då vill jag se om det är jag som är dålig eller om det är Gurihej som är pro. Men... Okej, nummer 5. Jag är hemskt ledsen alla som tittar att ni behöver kolla på det här rallyt så många gånger. Ja, men vi kan spola fram om det är jobbigt. Ja, gör det. Spola fram om det är jobbigt. Så lovar jag att det blir lite roligare längre fram i videon. Och du bara chillar där borta, Gurihej. Alltså, nu ska jag ta det lite lugnt på den här. För jag har kört, jag tror det kanske är att jag har kört för snabbt. Ja, man kan... Oh, gud, alltså du bara hoppar förbi det här. Jag körde lite cheat här nu. Äntligen. Oj, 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 oj. Vad gör jag nu då? Stopp. Öppna dörren. Jag ser, jag kan gå igenom dörrar också. Oj, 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 jag med. Jag var inte beredd... Jag var inte beredd på det. Inte jag heller. Vad händer? Vad ska vi? Alltså...
Vad är det som händer egentligen? Opp, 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 opp. Ja, nu fattar jag. Nu ska vi chilla här till... Nej, gick det bra? Klarar du dig? Ja. Ah, vet du, jag tror inte vi ser samma boll. För på min skärm såg det ut som att du blev typ överkörd av en boll. Ja, jag vet. Vi ser inte samma boll. Eller så är det jag som är hacker. Mm, kanske. Okej, var beredd på att det kommer en mormor. Okej, här är det någon bazooka. Ska vi ta den eller? Cookiesoka. Det betyder kakbazooka. Vart är hon? Granny get on, let's go! Vi är trött på dig farmor! Här får du dina kakor! Ja, är du så sugen på kakor så käka de här kakorna! I ansikte! Bam! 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 Bam, varför är det så många farmor för? Farmor verkar vara en ond vetenskapskvinna för att hon har klonat sig själv. Känn på det här, granny. Bam! Ja, jag klarar det. Snyggt. Okej, jag tror vi har klarat Obbingo det här. Vi ska bara klättra upp här. Is! Yippie! Nu är det bara käka kakor. Öppna, öppna. Käka, käka, käka. Nam, nam, nam. Gud vad gott. Okej, här kan man få lite speed. Jag började om. Okej, men tack allihopa som kollade för den här videon. Vi ses i nästa video. Tack, gode hej. Hej då. Hej då.